TV-fabriken har tagit sig till sydligare breddgrader, till Malmö, där det har gjorts väldigt mycket känd TV-produktion genom åren. Allt från Helt apropå till 24 karat. En av de som gör TV här nu med stor framgång, det är du. Hallå, hallå, hej, hej. Och Robin, vi har precis spelat in ett avsnitt i TV-fabriken. Hur var det? Det var väldigt kul. Vi pratade väldigt ingående om TV, vilket var väldigt spännande. Ja, eller hur? Mm. Och lyssna nu på lördag, då får du också veta om Robin tycker att han är snyggare än Skavlan. Just det! Det hade jag glömt, det pratar jag med. Precis. TV-fabriken här från Malmö kommer med Robin Paulsson.